Jo, i denna video ska jag återigen få besöka Försvarsmakten. Denna gång hos helikopterflottiljen uppe i Luleå. Jag ska få besöka gigantiska helikoptrar. Se om jag har vad som krävs rent fysiskt. Fy fan vad hemskt. Och visa på dåligt hanterande av vapen. Denna video görs i samarbete med Försvarsmakten som vill ha fler kollegor, framförallt tekniker. Mer om det hittar du länkat i beskrivningen. Ge videon en like om ni gillar sådana här videor, för nu ska ni få se hur det är att jobba som militär hos helikopterflottiljen i Luleå. Nu kör vi. Tjena. Hej. Alice. Vill du följa vägen här? Jag tänkte följa med. Fair enough. Vi kommer ut. Hej, så det här ni... Här byter vi om. Här är mitt skåp. Vad episkt, ni har skrivit hans hus. Yes, måste ju märka. Sjukt. Jag får in mycket här. Åh, tack. Yes. Här har vi uniformen för dagen. Okej, men hur ska jag tänka nu? Ja, det är det jag tänkte. Vi måste ju se till så att du klär på dig rätt. För det man vet är väl att det ska vara noggrant. Allt ska vara perfekt. Jo. Okej, vad börjar jag med? Kallingar, men det får du ta i dig. Tanken var att piloter och tekniker ska ha samma uniform så man inte ska se skillnad på oss. Och piloterna sätter ju kartor och grejer på benen när de flyger. Jaha. Okej. Okay. Henrik, nu får du i redigeringen. Om du inte tycker jag ser vältränad ut får du blurra mig. Okej, okay. Sådär. Rända. Som att jag äger en nattklubb på Kreta. Ska jag ha någon kallingar under mig? Ja, det finns om du vill då. Har du det? Nej. Nej, jag är ingen mes. Inte just nu. Så, och så ska man sätta ner den här i... Jajamän. Ja. Du får, så fort jag gör något fel i uniform, då måste du påpeka det. Tid nu. Vad gör du? Så som jag har. Om du bara drar hit dit. Egentligen... Så, och sen någon dojer. Sen har du helt nya sjöstadsgänger som de här heter. Oh, så jag kan säga att de kommer inte vara sköna. Nej, de kommer att stenhårna. Ja. De här hade sålt bra på Götgatan på Söder, tror jag. Många hipster som hade velat gå runt för dem. Okej, nu kommer IQ-testet som jag har väntat på. Så antar jag. Och då drar jag sen... Oj, oj, oj. 3 hours later. Arbetsdagen är snart slut. Precis. Jag tog lite tid. Men hur gammal är du, Filip? Jag är 98, så jag är 24. Fyller 25 i december. Alice är ett år yngre. Alltså, det är så sjukt att jag är så gammal. Ja. Här är en... Precis. Fältmössan. De är också en grej som blir finare med åren. Ja. Det var snålt med speglar i det här omklädningsrummet. Det är minsta spegeln jag ser. Man ska inte spegla sig här. Min iPhone är större nu. Den blir ju så här med åren. Klassiska, ja, just det. Vinkeln. Den ska vara så, det är coolt. Det kommer ju från att man har den i fickan. Du viker ju ihop den. Aha, okej. Okay. Det är därför det blir så. Och den har du ju på dig utomhus då. Alltid? Ja. Ser det bra ut eller? Ja, tycker jag. Skulle man kunna tro att jag jobbar här? Alltså, nu känner jag också att jag vill ha... Utan att gå så här. Men... Jag vill gå mer rak i ryggen. Alltså, jag går ju så här i vanliga fall. Du känns ju rak. Jag går runt så här, går jag runt på stan. På vänster axeln har man Sverigeflaggan. Snyggt. Och sen sitt förbandstecken, det man tillhör. Och så är en namnskylt också. Och sen på andra axeln har du vårat märke. Som vi har hittat på själva här uppe egentligen. Men det är ju en stor grej i flygvapnet. Att det finns patchar för allting. Men det är ju coolt. Så det här är Luleå-märket? Det här är första helikopterfordonsmärket. Ja. Vi kallas för White Fox. Känner alla här? Alltså, känner folk igen? Eller kan någon tro att jag är någon? Ja. Ingen kommer tro det. Nej. Här har vi hangaren. Shit, vad stort det är. Jag fattar inte att de är så här stora. Bara helikopter, alltså det här, heter det rotorbladet? Ja. Det trodde jag, alltså det där är lika stort som jag trodde det där skulle vara, det som är på taket. Jag hade för mig att de skulle vara gröna. Alltså varför, vad är tanken med färg? De är ju grå för att de ska blandas in med himlen. Ja. Det är väldigt deprimerande, vi har grå himmel. Ja, vad jag har hört i alla fall så har de tagit ett genomsnitt av svensk himmel. Jaha. Och det här är den färgen som kommer ut. Ja, det är deprimerande faktiskt. Det hade varit kul om den var knallblå. Mm. Hur ska man stå som militär? Jag ser att ni står med händerna i sidan. Jag klarar knappt av att göra det. Det känns som att jag ska hålla ett...
Alltså presentation i sjuan typ. Alltså, får inte ha händerna i fickorna, det är väl egentligen det. Får man stå så här? Ja, så här är det, okej. Okay. Så här kan du stå, då ser du ju lite så här. Ja. Se ner. Det brukar vi göra. Får man ta på saker? Ja, det, alltså. Så länge inte stå med något kanske. Ja. Du får inte liksom göra pull-ups på den här, det är ju inte en. Här har vi en, är den exakt likadan eller är den annorlunda? Ja, den är, det är lite skillnad på den för vi har en vinsch installerad också, men annars är den ju likadan. Här ser vi ju stolarna som vi har liksom. Det har inte lagts mycket pengar på att det ska, man ska sitta skönt, eller? Det känns som att det är där man har dragit in. Ja, men lite så. Så har du ju säkerhetsbältet här. Det känns som att du är min fyllerskjuts, jag är för full på ett spel. Och sen så, ja, sitter man så här. Och för att komma loss då så vrider du på det där hjulet. Ja, man är snabbt ut. Och det här fönstret, det är bara för att det är lite mysigt att se ut, eller? Ja, det är för att man ska kunna titta ut utan att man måste öppna dörren. Så kan man ju se ner och runt, stoppa ut huvudet där. Och alla de här är likadana alltså? Ja, i princip. Det är små skillnader, men det är... Vilken är din favorit? Sentimentala favorit? Jag har nog ingen favorit, men jag kanske har någon, någon du hatar. Minst favorit. Nej, men alltså jag gillar 52an. Jag vet inte riktigt varför. Det, men ja, du har sagt det två gånger. Ja. Jag älskar 52an. Älskar 48. Älsklingsmaskin. Jag går och klappar den så här på kväll. Alltså innan varje flygning så gör vi ju en kontroll. Den heter BFF och det står för Before First Flight. Jag trodde det var best friend forever. Eller? Det var inte så fint. Du var 52an. Ja, det här är visserligen inte jetflygplan. Jag tror ni vet vad jag måste göra nu. Men skämt åsido, mustaschen har ju faktiskt haft en stor inverkan på dels i krigsmiljö i militären genom historien. Det var ett känt krig på 1700-talet, ett slag där England mötte Indien då. Och alla indier på en sån stor tavla som blev känd hade stora fina mustascher. Och efter det så blev det ju så att man alla ville ha mustascher och ansiktshår. Så alla, förut om man ska ta typ amerikanska inbördeskriget, så hade ju alla mustascher. Sen under första världskriget, då kom ju gasen och gasmaskerna. Och det gör ju att folk kunde inte ha helt skägg, för det måste vara tätt överallt. Och då kunde sen de bara i modern tid så är det nästan ingen som har mustasch. Det gjorde sig lite känt under Top Gun 2, Top Gun 1 försvunnit. Men det är lite kul att stå tillbaka till ibland. Men det är en intressant historia om hur den har varit och vilken påverkan den har haft ansiktshåren under tiden. Det här är den bästa videon för att jag får stå med händerna bakom ryggen utan att någon tycker det är konstigt. Men det som har hänt nu är att Alice har gått iväg och pratat med någon pilot för att kolla hur vi ska flyga, om vi kan flyga. Ja. Det är dåligt väder. Jo. Och vi ska gå in i verkstaden. Yes. Kallar du det för verkstaden? Vi brukar kalla det för service. Vi har lite olika nivåer liksom. Men ja, just det där facket vi ska in i nu, där brukar vi kalla för service. Ja, ja, men vi går och kikar. Yes. Köra hydraultryck så man kan vinkla bladen och testa styrsystemet. Typ. Ja, nu snackade jag bara massa skit. Jag tänkte inte. Om du bara vill hoppa in så kan, vi, ja, kan du få stänga in dig själv. Jag kan stänga. Ja. Åh, oh, jädra. Man ser ju bra, va? Vi tar mig ut härifrån. Jävlar. Okej. Okay. Han såg ju bra. Jo då. Jag skulle vilja veta nu, Filip, hur vig måste man vara för att ta sig in då? Får jag testa? Ja, du har ju ett steg här. Okej. Okay. Det är inte tänkt att man ska. Men jag skulle bara vilja köra med det här. Alltså, en vacker dag kommer jag vara för gammal för att göra det. Förhoppningsvis är inte det den dagen nu. Ja. Är det bara öppna här? Öppna. Oh, här kan jag ta. Dörren vill nog inte. Ah! Ah, gud! Min ljumske. Det gick. Och sen sätter jag mig här nu då. Precis, då får du försöka inte sparka på styrspaken. Jo. Ja. Jag ska råka försöka... rörarna. Ja, precis. Det är lite krångligt att ta sig in. I ett parallellt universum hade vi kunnat vara pilotbröder. Ja. Och suttit här. De sitter ändå rätt bra. Ser ut som att vi är piloter nu. Hade ni känt er trygga om ni sitter här, ni ska åka nu. Och så vänder jag mig om. Ja, alla klar? Ja, vad säger man? Är ni redo? De säger inte så mycket. Kabin klar, säger de. De frågar om kabinen är klar. Andra sidan, är ni klara? Okej, okay, jag kör kabin klar då. Okej, okay. Och så
Skriv om ni hade känt er trygga. Kabin klar! Vad tror du? Ja. Det är liksom, du ställer ju frågan till Tiffen där bakom, ja. Kabin är klar. Så. Jag uppskattar inte din konstpaus innan du svarar. Det lät ju som att du sa åt kabin att de var klara. Du frågar om kabinen är klar. Det måste vara trevligare. Du ställer ju en fråga, så du måste vara fråga i ton. Vad ska jag ha för ton? Ska jag vara trevlig typ? Eller ska jag vara arg? Kabin klar? Det är en fråga liksom. Okay. Kabin klar? Det lät för mesigt typ. Ja, och sen behöver du inte titta bak för du har ju headset på dig. Liksom. Ja, men jag vill inte titta bak. Jag vill vara nära med mitt besättning. Okej, ja. Nu. Kabin klar? Det var typ som första. Ja, det funkar. Det funkar. Tack. Han säger det mest för att han vill ut ur den här helikoptern. Med. Jag har suttit här i 4 timmar och tränat på den här meningen. Ja, men tack för visningen. Ja. Tar du ut nu? Ja, det är frågan. Utan steget. Oj, oj. Det här känns som fel approach. Och jag är så rädd att råka ta i något. Hjälp! Så, där är ett handtag. Ja, nu vill jag ha den där. Tack. Nu har jag fastnat med min jacka. Åh, hjälp. Så. Vad graciöst. Nu ska jag göra ett så kallat fälttest som det kallas. Och det är ett fysiskt test som man måste klara av för att vara tekniker. Ja, precis. Så, och då springer man 2 kilometer med kroppsskydd. Som vi håller på att bygga ihop här, och så har man vapen och så springer man i sin uniform då. Jag känner att jag vill vara lite extra trevlig mot dig när du står med den där. Jag kommer skratta lite extra mycket åt dina skämt. Ja. Vad väger allt som jag kommer ha på mig nu? Ja, vapnet väger 5 kilo ungefär. Och kroppsskyddet, det beror lite på vad man har i det. Men det brukar väga en 10 kilo någonting. Mellan 15 och 20 kilo brukar man säga att det blir. Alltså, det som är grejen är att jag ska springa 2 kilometer. Hade ni sagt det, 2 kilometer med rätt skor, bara i kallingar, jag hade nog inte klarat det. Jag hade inte ens klarat om jag blev jagad av en björn. Nu ska jag göra det med allt det här. Men det, om jag inte klarar det här, ja. Då kan jag inte bli militär, eller? Man får ju göra flera gånger. Ja. Ofta så har man liksom en 6 månaders provanställning. Och då har man 6 månader på sig att träna upp sig. Så att de flesta brukar klara det i slutet. Ja. Av den 6 månaderna. Jag ska behöva 4 år. Ska vi prova? Hänga på dig. Men var ska jag ha min arm? Ja, det är en bra fråga. Ska jag ha hjälm på huvudet? Ja. Det var tungt. Alla grejer jag ska ta på mig känns som ett IQ-test. Jag har misslyckats alla. Med alla. Vad är det jag gör? Det är bara stoppa den på huvudet. Så. Hade den här skyddat om du hade skjutit mig i skallen? Det var en konstig mening, men hade den gjort det? Hade den gjort det? Nej, det hade den inte gjort. Hade den inte gjort. Nej, utan det är splitterskydd. Okej. Ja, och sen så är det då vapnet. Och då är det viktigt att du tänker på några saker när du tar över det här. Det är att du inte riktar pipan mot någon. Så helst neråt. Och sen så håller du fingrarna utanför avtrycken här då. Okej. Ska jag hänga på den då? Ja, det kan du göra. Då blir det lättare att bära. Ska den bara hänga så här i min nacke? Och det känns som att jag riktar mot dig första gången. Ska jag göra något sånt här? Det är att du inte riktar pipan mot någon. Oj, sorry. Det här var tungt. Och det här ska springa 2 kilometer. Ni har klarat det här, det är helt sjukt. Ja. Jag ser inte att jag är förvånad. Det var ingen roast, men jag menar bara, var imponerande. Ja, men då kör vi. Alltså jag kommer inte klara det. Jo, jag tror på mig själv. Ja, det kommer du. Tack, tack. Okej, vi ska se vikten med det här. Jag tror att jag väger typ 79 kilo i vanliga fall. Som jag nu ska springa i. 95,5. Ja. Dra en gräns. Höj min livförsäkring. Som att du bara kan göra det. Precis, som att jag. Höj den pilen. Känns det skarpt alltså, när jag sitter med de här kläderna. Nu jävlar ska vi ut i skogen. Nu jädra. Tar ut i kurvan som en king. Ingen lek. Blir folk rädda när de säger det? Som typ henne kan bli rädd när han ser polis. Du vet hur man kan få känslan ibland när man ser en polis. Jo. Att typ såhär, har jag något kokain på mig? Det är inte så ofta man är ute på stan i uniform, men i typ Luleå är folk så van. Ja. Så då är det ingen som tänker på det. Men när man är i en stad där det inte är lika vanligt, då tittar ju folk kanske och rätar upp sig lite. Ja, om jag skulle gå in på en mack nu
Då skulle folk ändå bara, hur är läget egentligen? Ja, om du såg ut sådär. Ja, så här. Ja, då ska vi reagera. Vi sitter i en G-Wagon här. Den här, alltså Anis Dondemina kan ju slänga sig i väggen. Det här är ju en rejäl jäkel. Då ska jag springa dit. 2 kilometer. Har ni bra så här läkare på stället? Jo, vi har en egen. Jag har inte joggat sedan Berlinmuren stod stadigt, ungefär. Det blir spännande att se. Jag är lite kissnödig också. Men det känns som att man kan göra så mycket åt det just nu. Nej. Är det någon befattning som har blöja? Alltså typ en pilot? Piloterna. Alltså piloterna, ja. Stridspiloterna. Ja. De kör med en blöja. Vi brukar kalla, lite fint så kallar vi dem för mission extenders då. Mm. Det var ett vackert ord för blöja. Vad kallar ni toalett på ett vackert ord? Det finns nog inget. Nej. Dumpster technician facility. Ja, men då kör jag då. Hur fan gör folk så här? Åh, fy fasen. Det är så tungt. Jag kommer. Åh, fy fan. Åh, fy fan. Aj. Det är bara kämpa på. Får man gå? Ja, du får ju gå, men du ska ju hinna. Oh, alltså man kan ju ta djupa andetag i den här. Fy fan vad hemskt. Åh, gud. Jag kan gå. Det är 1 kilometer. Åh, gud. Usch. Fy fan vad hemskt det här. Du kör hela sträckan. Jag måste köra 2 kilometer. Du måste inte. Va? Du får ju ge dig. Oj, oj, oj. Okej. Kör fram lite ni. Jag måste vara i fred. Det var 2. Fy fan vad hemskt det var. 17 minuter, så jag klarar det inte. Nej, men du körde ju 2. Jag slog ihop. Fy fan. Det var hemskt. Usch, vad det märks att man har utrustning. Usch. Att ni har klarat det här är bra. 17. Usch. Det var tungt. Jag tror med min ödmjukaste ton att jag hade klarat det med lite träning. Utan utrustning hade jag klarat det. Men det här var sjukt jobbigt. Jag får komma tillbaka hit om ett år och se om jag klarar det. Nu tar jag mig in här. Alltså. Skönt att åka bil tillbaka. Gör ni något sånt här när ni drar? Nej. Är det bara i filmer? Jag trodde faktiskt att du skulle ge dig innan 2 kilometer. Du trodde det? Ja. Ja, men det är en bra betyg. Jag kände som, jag måste ju göra det i alla fall. Jag kände, jag kan inte ta djupa andetag i den här västen. Men sen upptäckte jag att om jag stannar och trycker fram den så här, men sen så är det mycket skönare. Man kan ju liksom ställa in dem där efter sig också. Den där är ju inte gjort för dig. Så. Ja, nej. Vi har ju privilegiet att ha anpassat vår utrustning. Efter oss själva. Ja. Ja. Ja, tack för att ni ger mig lite ursäkt. Jösses, vad tungt det var. Jag känner mig inte som mig själv just nu. Vi får ta en fika paus eller något. Man ser någon liksom springa och fisa, då måste man ju häckla den. Eller? Ja, exakt. Man ser ju så att alla så här typ krigsfilmer, så här, särskilt gamla krigsfilmer. Ja. Då är det ju jättesjuka grejer de säger till varandra. Ja, det känns som att Sveriges försvar är modernt jämfört med andra. Ja, men det är ju det. Alltså. Det är bra också. Macho-grejen dör ju av lite ju fler variationer blir liksom på jobbet. Precis. Ja, det är ju skönt faktiskt. Ja. Dalle, kan man här. Ja, du är så varm så du gör imma på hela rutan. Så jag börjar liksom. Jädrar, då har du fast en rätt i. Jag tror jag hade 180 puls. Men då vet vi, jag överlevde i alla fall. Vad tur det. Det var det så jobbigt. Det var jobbigt att ramla och du brydde mig. Nu är det bara dra. Ja. Vad lätt man känner sig. Nu är det lätt igen. Kändes extremt lätt. Det där var väldigt svårt. Tungt som tusan. Jag känner jag har skavsår i de här. Men tack för stödet, Filip. Ja.
Det var lite jobbigt, jag kände jag vinkade iväg där, för jag blev som störd. Jag ville som lida i fred, en slogan jag har. Jag vill lida i fred. Är det här batteriet här? Yes, jag tänkte att du skulle få byta det då. Är det hela den här klumpen. Och då normalt sett då, när vi gör alla jobb som vi gör, så finns det ju manualer för allt. Så jag tänkte jag kan hämta den manualen. Mm. Så får du titta på den och lista ut vad som ska göras. Oj, oj. Hoppas ingen ska flyga i den här sen. Och till det har vi till och med en fin lyft. Är det så tungt alltså? Ja, det väger en del faktiskt. Jag känner mig mer som en tekniker när jag har hörselkåpen och så här. Ja, det finns ingenting som lever om här. Men det här är något jag aldrig vill göra. Det känns rätt. Ja. Om du gör så säger jag. Ja. Det är bara så här snabbskruvar. Ska jag skruva upp dem? Du skruvar upp den där. Och sen kan vi gänga över den här. Det är nu jag får en stöt. Ja. Och sen är det bara att ta sin lilla lyft. Passa in den lite fint här. Och sen kan du bara dra ut det här aset. Oh shit. Ja. Smidig. Nu har vi varit på förrådet och så har vi fått ett som har ny kalendertid och inte gått ut. Och då har du bara putta in den. Vad kostar den här helikoptern? 500 miljoner kanske. Är den försäkrad? Ja, det tror jag. Nu ska vi hjälpa till med att göra någonting. Man behöver vara över medellängd. Jag är 1 centimeter eller 2 centimeter över medellängd. Så då duger jag. Man måste vara lite stark också. Så det är... Ja, okej, då var det kört. Nu gör jag ingenting. Ja, det var så. Ja, absolut. Ska jag. Nu får du jobba. Ska vi se gymmet här? Måste ni hänga här? Vi har ju, i Försvarsmakten har man ju att man har rätt att träna 3 timmar i veckan på arbetstid. Okej. Så det finns gym vart man än är i Försvarsmakten. Ja, cool. I princip. Är det något krav att man måste träna ett visst antal veckor eller klara? Alltså, vi har ju fyskrav. Ja. Så man gör ju fystester varje år. Och så är det olika nivåer man ska klara för olika befattningar. Mm. Vad man jobbar med. Det finns alltid något fyskrav. Mm. Så vi kan titta in. Lukta gym. Ja. Är det någon sjuk jäkel som kör med de här? Oj. Absolut. Jag har ju köpt inga olika mått så att man får plats där. Mm. Så jag är lite distraherad. Det är första gången jag ser mig själv i uniform här. De hade världens minsta spegel i omklädningsrummet. Det minsta jag sett. Ja, men det här var... Det ser coolt ut. Jag tar med mig den här. Dra på McDonalds. Alltså man ser så hård du. Det såg ut som att jag fickan öppen på vänster fickan. Åh nej. Inte okej. Det är bra du säger det, jag vill inte ge bort mig. Här Filip har vi en väldigt speciell dörr. Ja. Det är många som går igenom den. Vad har hänt? Jag har faktiskt tänkt på det här själv också. Jag vet inte varför den här dörren är där. Det är som när man råkar lägga något fel i Sims. Ja. Alltså jag står som ett creep här bak. Men det är jag som kommer störa er. Ni är splitter nya. Eller? Nästan lika nya som jag. Har vi 3 månader tror jag. Många av er kör min favoritstance också med händerna bakom ryggen. Är det den man ofta kör? Ja, man liksom lär den. Man får inte ha händerna typ. Kan man ha sådana här? Nej. Det ser ut som att man ska in på någon nattklubb och vakten är lite arg på er. Jag höll på att glömma, vi är ute. Filip. Det är ingen mössa på dig, du händer. Jag såg, kolla Alice. Hon var snabb. Hon är duktig. Sitter den bra nu? Ja. En sån här bil hade jag velat ha på min uppfart. Får man gå in eller? Ja, hoppa in. Shit. Den här. Den kan man köra med. Ja, det var kallt säte dock. Det oroar mig lite. Det är det kallt säte jag suttit på. Ja, men den här skulle jag vilja ha nycklarna i också. Om jag vill kan jag bara dra nu. Jag tror inte att du lyckas. Men... Man vet aldrig. Jag har kört lastbil förut. Ja. Alltså, hur ska man gå ut på ett graciöst sätt? Vända runt och... Sätt inte på någon pinsam musik. Det var klent. Det var faktiskt klent. Det var också klent. Jag lämnar den där med dig. Vi tar en närbild på det här. Era tallrikar ser ju rätt färgglada och fina ut. Min ser inte jätterolig. Alltså det såg väldigt rolig ut faktiskt. Alltså det är nog den mest tragiska tallrikar jag sett i mitt liv. Ja. Fängelse från 1700-talet. Ja. De skulle tycka att det här var dåligt alltså. Kollar man bara ner i min tallrik så kan man tro att man har blivit färgblind. Alltså det är ingen färg. Svartvit tallrik. Nu ska vi göra en BFF. Ja, precis. Och det står för? Before First Flight. Ja. Inte Best Friends Forever. Nej, okay. Men den är egentligen indelad i
fyra delar. Så vi har det vi kallar för varvet och då går vi runt på utsidan och kollar så att allting är bra. Sen så kollar vi, så har vi motorerna och då klättrar vi upp på taket och kollar så att det ser bra ut där. Sen så kollar vi stjärtrotorn. Kallas den för stjärtrotorn? Ja, och sen så kollar vi invändigt både i kabin och i cockpit då. Ja. Så vi kan börja med varvet helt enkelt. Och då brukar jag börja här fram. Och vad är det du kollar efter? Att det är någon, inte är någon kråka som sitter fast på sidan? Ja, bland annat. Bland annat. Nej, men vi kollar liksom, den här kan vara ganska känslig för stötar. Så vi kollar så att den inte har några yttre skador. Så kollar så att det inte är några sprickor i fönstren. Sen så kollar vi så att däcken ser bra ut. Det finns lite lampor här under som man kan kolla. Och... det ser så coolt ut när du ligger under med ficklampor. Så brukar vi kolla in här i fönstret. Vi hittade en gång ett bullpapper här. Någon pilot som har fikat under flygning kanske. Jag vet inte. Ja, vi klättrar upp. Jag har gjort det där förr. Sådär, är du redo? Du kan få komma upp. Får jag komma upp? Ja, som sagt, håll i dig och ramla inte. Håll i mig och ramla inte. Ja. Alltså det är ju inte ett förlåtande golv om man ramlar. Det är ju så här, det saknas ju bara att ni lägger spikar här. Vad ska jag ta nu då? Kan jag hålla här? Och nu då? Kan jag stå på den här? Ja. Är du säker? Ja. Får man känna på de här? Ja. De är så sjukt vassa. Ja. Kan nästan raka som den här. Då var vi här uppe. Och då är det ju en mängd olika saker man ska kolla. Det ser så sjukt avancerat ut. Hur kan man hålla koll på allt här? Det känns som att jag meckar när jag byter spolarvätska. Det känns som att så här, wow. Hoppas frugan tittar ut genom fönstret nu. Ta mig bara över kropp. Jag är lite orolig för att fråga vars Filip är. Jag har inte sett honom. Där är du! Ja. Jag trodde du hade ramlat ner och dött. Kul att du ner honom. Kul att du är kvar. Hur hamnade du här? Ja, när jag gick en mindre teknisk utbildning på en bandvagn i Försvarsmakten. Ja. Då tänkte jag att det här var ju ändå kul. Jag hade aldrig jobbat med teknik innan, det var helt nytt. Och så när jag ändå skulle söka till specialistofficer så såg jag att man kan ju söka till helikoptertekniker. Det låter ju coolt. Mm. Att vara tekniker på en bandvagn, det är ju ganska coolt. Ja. Att vara tekniker på en helikopter, det måste vara jättecoolt. Jag hade aldrig sett en helikopter i mitt liv. Ja. Och nu är jag här och jag tycker att det är coolt. Så att, ja, det är coolt. Du ser extremt cool ut. Alltså, det är det coolaste jag sett. Du sitter och hänger på en helikoptermotor. Jag vet inte hur högt det är, det måste vara minst 3 meter. Ner i det hårdaste betonggolv som världen har skådat. Så du ser extremt cool ut. Ja, men tack. Jag håller i mig 2 händer. Och kallsvettas lite grann, jag ser inte lika cool ut. Man vänjer sig. Men du trivs? Ja, men det gör jag. Ja. Det är väldigt varierande också. I och med att man kan hänga med och flyga lite. Och det finns mycket liksom, utvecklingsmöjligheter helt enkelt. Mm. Vi måste ju kolla alla rotorbladen. Och om man bara är en så kommer man ju behöva snurra på hela grejen så att säga. Så det skulle vi kunna göra. För det är sjukt att det går att snurra på den sådär. Ja, det är ganska tungt. Du kan få prova. Så om du tar tag i det rotorbladet du har bakom dig. Och så trycker du. Eller dra. Jädra. Nu kommer kameramannen på den i skallen. Hur ska jag nu klättra ner med livet i behåll? Ja, samma väg du kom upp igen. Ja. Det är bara att hålla i sig som fan. Får jag stå här? Var ska jag ta nästa steg? Jag kan inte släppa hur mycket det här ser ut som en hund. Kolla på den. Det ser ut som Top Gun. Vad sker? Nu håller de på att göra i ordning för start helt enkelt. Och då har man tiffen utanför som startar igång den helt enkelt och ger signaler till piloterna. Gör de något sånt här då? Eller är det bara stridsflyg? Jag såg Top Gun igår. Ja. För att få lite inspo så såg jag Top Gun. Värmde upp lite grann. Ja. Vi har ju 2 motorer. Ja. Så då brukar man börja med motor 2 och då gör man så. Vad betyder det då? Det betyder 2. Och sen då är det motor 2 start. Ja. Och sen så när den har startat så står man och kollar lite grann så att det inte typ brinner. Eller spottar eld eller någonting. Och sen då när den har uppnått ett visst varvtal då gör man motor 1. Start. Okay. Och då ska de starta motor 1 och så kontrollerar man den också.
minus min fysiska förmåga, mitt bristande säkerhetstänk och osmidighet, så är jag väldigt nöjd med denna dag. Jag vill tacka Alice, Filip och Försvarsmakten för en otrolig dag. Och nästa gång jag ser en militär helikopter kommer jag känna trygghet och lugn och tänka att denna helikopter kanske Alice och Filip gjort en BFF på. Kanske är det till och med Alice kära 52. Vill du veta mer om hur du kan börja jobba inom Försvarsmakten som tekniker, så tveka inte på att klicka på länken nere i beskrivningen. Och vill ni se fler videor som denna, så glöm för tusen inte att ge videon en like och prenumerera på kanalen, så kanske det blir något snart igen. Kom gärna med bra förslag i kommentarerna. Ha det bra och ta hand om er, så hörs snart igen i en ny video. Hej!